Klockan är typ, vad är det? 9 typ. Efter 9. Halv 10 kanske. Kvart 10, kvart över. Kvart över 9, I don't know. Unkel. Is it something else? So I just need to take your measurement. Okay, we, okay, yeah. Du kan behöva runt din drink. Facka upp någon smink. Du kan visa det till mig. Waste, det är knas alltså. Så jobba på den alltså. Rakbox alltså. Feeling, eller? Vi ska välja ut de snyggaste väggarna. Helst vill man ju måla i typ allt. Jag ska ringa ett FaceTime-samtal till Kalle och Lisa. Fan, Johan, kan du FaceTime eller? Hallå, du har tryckt på FaceTime. Ja, men varför? Jag ringde Kalle, men det är därför det blir konstigt. För att vi har, jag ringde upp från något konstigt tråd, eller vadå? Eller ringde du mig? Du ringde mig? Okej, okay, ja, men då var det skitkonstigt här. Hörnet med trädet borde vara gammiga plan. Ja, precis. Det där fina hörnet, ja. Jag ska börja behålla just den. Ja, behålla dem som är lite så här fina. Det där är skitsnyggt. Okej, kör. Jag hänger med dig. Sitter bra, eller? Pass på fick bra. Ping ping pong. Sitter satan bra på den här sätet. Eller hur? Ja, det blir spontanitet. Okej, but I think all this is too small. I've been trying things from down there and around and everything is like coming up here, you know? På 70-talet, de var fett smala. Det hade kommit någon sån här modifierat kött eller någonting. Nothing. Kör det. Everybody was tiny. Kör det. Alltså det är ett oblygt här alltså. Fett med coola grejer. Jag hittar typ så här, vet han, Björnes magasin och det. Han satt där nere och grejer, så hängde liksom. Förstår du den där? Pippi Pelikan och det. Hon stod och hängde också liksom. Det var en nice vibe alltså faktiskt. Kolla hur du rör på bena. Ser ut som du. De där två är skitfina som ni håller de där på, ja. Ja. Mm. Men jag har massa med grejer. Jag kommer ner med, så kan ni kolla. Fan, vad synd på armarna på den. Jag vet, men det ska vara så. Spontanitet. Nu är Michael Jackson. Kolla. Fram länges, bak länges. Allting, förstår du mina? Riktig halare alltså här. Alltså. Riktig halare, va? Vad vill du ha? Vad vill du köpa för någonting? Vad vill du ha? Förstår du mina? Jag har alltid dig, min vän. Allt. Förstår du? Ja, det är sant!